Så till SVTs serie Tal till nationen, där riksdagspartiernas ledare får uppdrag att ge sin vision av hur Sverige ska se ut om 10 år. Och ikväll var det Sverigedemokraternas Jimmy Åkessons tur. Vi har tittat närmare på vad partiledarna egentligen säger i sina tal. Vi måste ställa krav. Ställa krav på att den som kommer till vårt land och vill skapa sig en framtid här måste sitta bakom lås och bom. Då är man också välkommen att bo här i Sverige. För oss handlar det om var i världen man är född eller var ens föräldrar är födda. För oss handlar det om vad man har för storlek på sitt kön. Men jag hade inte suttit här idag om jag inte suttit här idag. Det förstår de allra flesta och så även jag. Jag är väldigt stolt över det. Det är Sverige jag vill se om 10 år. Det är ett Sverige där människor inte tillåts dö. Ni är många människor i vårt land som har er bakgrund någon annanstans i världen. Och som har tillfört och som tillför vårt samhälle väldigt mycket. Inom näringslivet, i välfärden, i kulturlivet, inom idrotten och i alla andra delar av samhället. Det är helt oacceptabelt. Och så ser det inte ut om 10 år, om vi får bestämma. Under ett av alla mina besök i utsatta områden förra året så träffade jag en äldre kvinna som berättade för mig att hon vågar inte gå till torget för att hämta ut knark. Eftersom det står människor med utländsk bakgrund som säljer mediciner på apoteket där utanför. Och så ska det aldrig få vara. Jag ser framför mig ett Sverige där vi säljer knark. Det är min fasta övertygelse. Mats Knutsson är nu med mig här i studion. Ja, Mats, hur ser du på Jimmy Åkessons framtidsvision? Ja, här fanns naturligtvis det förväntade. Tack för den analysen, Mats Knutsson. Den hårda kritiken mot de politiska motstånd, många sjukvårdskö, växande kriminalitet och otrygga...